Hej, Ella här och välkommen till min YouTube-kanal. Idag tänkte jag visa hur man gör en sån här låda utav en glossy box. Man kan använda precis vilken låda som man vill, men jag är all about organizing och då tycker jag att det är jättekul att, ja, men att använda mig av det jag har hemma och kanske göra det lite snyggare eller lite mer enhetligt. Så att jag tänkte visa hur jag klär in mina glossy box. Så det du behöver för att göra det här är presentpapper, sax, tejp, en låda. Jag använder mig som sagt av en glossy box. En linjal av något slag. Det här är en linjal från Max. Det var den enda jag hittade. Jag börjar med att klä in locket. För det är det som är liksom lättast, eller vad man ska säga. För att spara på så mycket papper som möjligt. Eller för att utnyttja så mycket papper som möjligt, rättare sagt. Så mäter jag ut efter den stora. För att du behöver alltid som mest papper till den stora. Obviously. Så jag mäter hur mycket jag ska ha. Och då liksom mäter jag lite så här på känn. Ungefär. Sen kommer jag mäta exakt. Senare. Och jag tänkte att typ här ska jag. Nu klipper jag hela vägen. Och nu mäter jag lite mer exakt. Eftersom att jag vill ju inte slösa på papper. Utan jag ska behöva klippa en helt ny. Så då har vi ungefär 1,5 cm där. Och samma på den här. Tänker jag typ. Där ska jag klippa. Så jag försöker klippa liksom så rakt jag kan. Ganska svårt att klippa rakt på mönster. Så. Den biten tar vi till locket. Och den här lägger vi undan för att göra till den stora. Så, nu börjar det roliga. Vi tar ut den. Så lägger vi den på mitten. Tänk ungefär 1 cm överblivet på alla sidor. Jag använder inte linjalen, jag har bara den där för att det ska typ se proffsigt ut. 1 cm utanför där. Det blir typ där. Presentpapper är inte så himla dyrt. Jag gör ju heller ingenting om man gör fel. Och man kan ju faktiskt klä in en box en gång och sen så kanske man inser att nej, men den här färgen den tycker jag inte ens om. Och så klär man in den igen med någon annan. Så det är... Man kan testa många gånger man vill. My little hack. Det är att jag sätter 2 stycken små tejpkluppar på baksidan av locket för att den inte ska liksom åka runt. Och sen försöker vi hitta var ungefär mitten är. Typ där. Det gör ingenting om det blir lite snett. Det blir bara lite skönt. Så, nu sitter den där. Så hur gör jag nu för att jag liksom ska täcka hörnen? Jo, så här är det. Jag väljer en sida där jag klipper lite över kanten på båda sidorna. Alltså jag klipper typ här uppe och så klipper jag precis ner till kanten. Så gör jag samma sak på den här sidan. Jag klipper precis ner till kanten. Här klipper jag då exakt typ där kanten är. Och så klipper jag hela vägen in till kanten. Så det blir liksom som en liten flik här. På den här sidan så klipper jag över kanten. Och sen så klipper jag precis ner till kanten. Över kanten. Ner till kanten. Och här klipper jag då mot kanten. Och då börjar jag vika in. Då ser jag till så att det är sträckt. Och sen kollar jag här. Oh, titta, det går inte riktigt jämnt här. Då klipper jag så här. Tjup. Och sen viker jag ner. Tar en tejpbit, sätter den på kanten och drar neråt. Så att det liksom är tajt här. Inga bubblor. Sen går jag till nästa sida. Och då ser vi den här lilla liksom fliken som sitter här. Sätter jag en tejpbit i kanten på den. Och sen drar jag den mot mig. Så att den också blir tajt. Då har vi en liten flärp här. Och den viker jag ner på insidan. Och sätter en liten tejpbit där också. För att underlätta så gör jag faktiskt andra sidan på den här också. Exakt samma sak som på förra. Sen fortsätter vi. Här. Klipper här.
Nu kommer vi till den sista sidan. Där man liksom stänger hela boxen, eller vad man ska säga. Och då gör man samma sak. Man drar. Man viker ner. Och man tejpar. Nu, för att liksom den här inte ska spricka upp i kanterna och sånt. När man sätter på och tar av locket. Så brukar jag tejpa hela innerkanten. Och då, eftersom att jag satt de första tejpbitarna i mitten. Jag tejpar liksom en tejpbit på sidan och en annan tejpbit på andra sidan om den. Så att man inte behöver hålla på och trassla till det med jättelånga tejpbitar. Så, nu är locket klart. Och man kan ju självklart bara köra med locket. Det är faktiskt ganska snyggt. Jag ska visa hur det ser ut. När man liksom ändå har en glossy box så är det faktiskt väldigt snyggt om man har rosa i liksom pappret och bara kör med ett rosa lock. Och det kommer jag att göra på några. Men idag så tänkte jag visa även hur man klär in botten på ett väldigt lätt sätt. Så, vi har ju våran redan urklippta vit som vi gjorde i början. Och nu ska vi göra exakt samma sak på botten. Ja, den är klar! Så här ser den ut med den här lock på sig. Snyggt va? Och sen så för att se skillnad på dem, för att de är ju ganska lika de här lådorna. Så kan man sätta liksom en liten vit lapp, så kan man skriva så här, ja men nagellack. Eller vad man har i. Så tänker jag göra i alla fall. Så, det var allt för den här videon. Hoppas att du gillar den. Och glöm inte att prenumerera och du får jättegärna skriva någonting som du vill att jag ska göra i en video. För det är ju alltid trevligt med lite inspiration. Ha det jättebra! Hejdå!